Hej vänner, bara en kort uppmuntran. När du går på en stig, på en väg och kommer till en korsning, då bör du välja vänster, höger, tillbaka eller rakt fram. Bibeln säger, gå rakt fram, håll blicken fäst på Jesus, gå rakt fram. Vänd inte av till höger eller vänster om inte du hör tydligt Guds tilltal. Så gå rakt fram, som i bilskolan, precis när man åker. Med bilskolläraren, han säger ingenting, då åker du bara vidare rakt fram. Sen när han säger höger, då vänder du höger, vänster, vänster. Men om han är tyst, han har sagt det en gång rakt fram, och du ska inte vända till höger eller vänster om du inte får en ny order. Så rakt fram, gå rakt fram med Jesus. Och blicken fäst på Jesus. Och som du vet, Jesus, han är vägen. Han är sanningen, han är livet. Så går du utanför den vägen, och går du utanför sanningen, utanför det livet han ger, så då går du vilse. Du kan alltid vända om. Du kan pröva, ompröva, omvärdera. Men lyssna alltid på Guds röst. Vad du hör viskas i ditt öra, så ropa ut det på taken. Vad Gud säger till dig, så lyd hans röst. Lyd hans ord. Och vad han säger till dig att tala ut för andra, så tala ut det. Som jag nu gör på min bönepromenad här. Jag undrar, ska jag säga någonting alls? Ja, det var tyst. Men sen kom jag till ett korsning här. Då fick jag en kallelse, en maning att sätta på kameran. Bara filma enkelt. Och berätta för människorna att du går med mig, säger Jesus. Du går rakt fram. Inte böja sig för villolära, för avgudar och för kompromisser och avskyvärdheter. Utan följ Jesus. Följ mig, säger han. Följ mig. Men hur är det med dem och... Följ mig, säger Jesus. Följ mig. Glöm det som ligger bakom. Och gå framåt. Se, jag gör något nytt. Redan nu visar det sig. Märker det inte. Bry dig inte om det som förra varit. Tänk inte på det som förra hänt. Se, jag gör något nytt. Redan nu visar det sig. Märker det inte. Jag gör en väg i vildmarken och strömmar i öknen. Det kommer nya vindar, vänner. Det kommer nya, friska vindar. Andens vind blåser. Och Herren kallar på dig och säger, kom och följ mig. Kosta det kosta vill. Hur många som än viker av till höger och vänster och går bakåt, så följ inte dem, utan följ den väg som heter Jesus Kristus. Han är vägen. Och han säger, följ mig. Kom och följ mig. Mina får känner min röst, säger Jesus. Och de följer mig. Det är Johannes 10. Om du har kommit på villovägar och inte vet var vägen går och du har kommit vilse, så finns det en karta. Det finns handbok. Det finns Bibeln, Guds ord. Gud vill tala till dig. Hans ord är levande och verksamt. Hebreer 4:12. Så följ Guds ord. Lyd Guds ord. Många vill kompromissa. Många liksom vill leva ett bekvämt liv och leva liksom i den här bubblan. Allt är okej, okay, allt är fint, allt blir bra, allt ordnar sig. Alla kommer till himlen, allt är okej. Okay. Men sanningen gör dig fri. Så är det. Jag går längs vägen och jag... Det är inte alltid som vägen är så spikrak och så fri från stenar och hinder. Utan det är bara att gå på. Och det är inte alltid som heller går som du har tänkt. Det är 2 juni nu. Igår, 1 juni, så snöade. Hör och häpna, det snöar på olika platser i Österbotten i alla fall. Det snöar och det är kall vind.
Det är blåsigt, det är kallt. Men vad gör det? Vi går med Jesus. Vad den kostar. Och vart den bär. Till vänster? Nej, rakt fram var det. Jag går och ber för många som jag har på lista här. Jag minns de flesta utan till. Jag har ju hundratals. Jag lyfter fram inför Herren varje dag. Och om du önskar förbön så ta kontakt. Den som ber han får, den som söker han finner. Och för den som bultar på ska dörren öppnas. Han lovar dig att föra dig ut ur mörkret, in i sitt underbara ljus. Han lovar att föra dig ut på vidderna, ut på öppet hav. Har du vandrat i mörker och yra på olika sätt så vill han hjälpa dig på vägen, upp på vägen igen. Att du kan gå raskt, rakt fram med Jesus. Så det var allt jag ville säga. Det var en kort video den här gången. Och jag hoppas och ber att du har en bra dag. Välsignad. Och gå med Gud. På vägen. Inte i dike. Inte i dike. Utan du går på vägen med Jesus. Okej, lycka till. Ha det bra.